Ja, och senare i veckan är också premiär för en film som redan rönt mycket uppmärksamhet utomlands. Så kan man ta hem flera fina priser. Den heter Min lilla syster. Mm. Och handlar om hur det är att växa upp som tjej idag. Vi tittar. Hör, vad gör du? Jag städar. Stella, kan inte du ha diskat efter dig när du vill ha dig? Det är inte så kul att stå här mitt i natten och städa efter dig. Åt du chipsen? Va? Nej, det gjorde jag inte. Det var ju du som satt och vräkte i dig chips. Vräker man i sig chips kanske man borde diska efter sig. Eller då tycker du jag ska göra det, eller? Varför har du inte diskat då? För visst är det du som använt den här? Mm. Mm. Och den här också. Du har använt den här skålen också, va? Mm. Och de här skedarna har du använt. Svara mig då, varför har du inte diskat dem? Vad stirrar du på? Jag har gått med soporna, det var ju helt fullt. Och här har vi tre av skådespelarna i filmen, Annika Hallin, Rebecca Josefsson och Amy Desimond, också känd under artistnamnet Amy Diamond. Välkomna. Tack så mycket. Den heter alltså Min lilla syster, och det är ingen ofrivillig särskrivning utan en titel med viss symbolik. Förklara gärna. Ja, men den handlar ju om en lilla syster, och sen så handlar den också om en stora syster som på något sätt blir en lilla syster. Stella blir ju, får ju ta hand om sin storsyster. Så att titeln ska väl reflektera båda systrarna på något sätt. Mm. För vi presenterade som en film som handlar om hur du växer upp som tjej idag. Mer specifikt, vad är det för frågeställningar som dyker upp? Vad säger du, Annika? Det är en familj, en helt vanlig familj idag som skulle kunna ha det hur bra som helst. Men som blir hemsökt av det här spöket då, som är ätstörning i det här fallet. Men som kan ju vara vilken slags missbruk som helst. Och hur hela den här familjen med lilla syster i fokus sveps in i en väldigt dåligt mående. Varför hamnar lilla syster i fokus? Det är ju stora syster som har ätstörningarna. Ja, men filmen utgår ifrån att det är lilla syster som är den som ser, är den som vet och den som håller hemligheten. Och som också är den som bär till slut ansvaret över sin stora systers liv. Alltså medberoende problematiken. Mm. Amy, man ser dig här med väldigt arg och elak till och med mot lilla syster. Mm. Det är någonting som är helt motsatsen till just Amy Diamond som man känner som artist. Och det här är ju ändå din debut som inom film. Ja. Vad var det svåraste med att göra det här? Nej, men alltså, Katja blir ju lite personlighetsförändrad, alltså på grund av sin sjukdom. Så att hon svänger ju väldigt mycket mellan att vara den här liksom stora systern som Stella minns och att vara liksom den här nya personligheten som är manipulativ och ganska arg och sådär. Så att, men det är en utmaning liksom, för att man måste ju svänga mellan olika liksom personligheter nästan lite när vi spelar det. Rebecca, hur var det för dig att ha den här rollen också, att ta emot så mycket ilska? Vi hade väldigt roligt mellan tagningarna, så det var ju, det blev inte så liksom himla mycket, eller jobbigt, men ibland blev det ju jobbigt på riktigt. Du lever in i rollen? Också. Ja, men allt man, eller jag vet inte, det är svårt att förklara, men att det blev liksom på riktigt på något sätt. Jo, men vi arbetade ju så extremt nära och äkta, om man nu kan säga så. Och levde ju till stor del under inspelningen väldigt nära varandra som familj och hela teamet. Och regissören Sanna Länken tog hand om oss på det sättet. Så att det är klart att det var ju under huden. Och väldigt mycket av filmen är ju under huden. Mm. Vad tycker ni om ämnet för filmen? Är något, hur mycket engagerar det er själva? Hur mycket har ni tankar kring detta?
Ja, det är extremt viktigt. Ja, verkligen. Det är en problematik och en fråga som vi aldrig har sett på film, i alla fall inte jag tidigare, och någonting som vi lever med otroligt många människor. Jag tänker på ätstörningar. Ja, nu tänker jag på ätstörningar, på hur det här samhället, hur vi formas och hur vi växer upp och hur vi inte kan motstå, hur vi ska se ut för att få finnas och hur vi alla ser ut och hur vi inte klarar av att hålla det ifrån oss helt enkelt. Det är ju jätteviktig fråga, det är en dödlig sjukdom. Mm. Och dessutom så är det ju att filmen är hur en familj som lever så nära varandra och som ju delar allt inte kan dela en sån stor hemlighet på något sätt. Hur vi, väldigt många familjer i världen har en slags problematik som man inte kan ha på bordet. Hur har den här filmen gjort, hur har det på något sätt påverkat er när ni tänker på andra eller på tjejer som lider av ätstörningar? Nej, men jag gjorde jättemycket research innan och så fick jag ju såklart hjälp av Sanna då, som både har skrivit manuset och regisserat, för hon har varit sjuk i tonåren. Så det var jättehjälpsamt, men jag tror att jag har fått dels en större förståelse för liksom, hur vanligt ätstörningar och hur liksom, nära vi är det på något sätt hela tiden. Och bara hur samhället, som Annika var inne på, formar oss och hur man inte kan blunda för att bli påverkad. Och att det är liksom inte vårt eget fel när vi mår dåligt eller tycker illa om oss själva, för att vi blir ju tillsagda hela tiden att vi måste se ut på ett visst sätt för att typ bli älskade och omtyckta och sådär. Rebecca, hur fick du rollen? Hur gick det till? Jag har varit med lite småsaker innan och dubbat lite sådär. Så då var det en kille som hade tipsat om mig. Och då fick jag gå på en casting och så var det callback och så gick jag tillbaka 3 gånger, tror jag. Och sen så fick jag rollen. Men, du var klockring. vi träffade ju Rebecca när vi redan var klara. Och det var jättesvårt att hitta någon som kunde vara Stella, för att det är en sån himla svår roll och så himla liksom... Inspelningen. Och måste vara så mycket liksom. Inspelningen höll ju på att ställas in. Alltså den höll inte på att bli av förra sommaren, därför att huvudrollen var icke funnen. Ja. Men så kom hon precis i sista sekund. Men hur självklart var det för dig att ta just den här rollen? Alltså, just då tänkte jag inte riktigt på vad den handlade, utan mest en filmroll. Gud vad kul. Så för mig var det väldigt självklart. Men det var ju ändå ett svårt... Det är ju... Alltså, det är ett svårt överhuvudtaget liksom. Ämne. Precis. Jag fick höra att du var lite rädd för att man skulle tro att du var rollen. Ja, lite så. Men nu känner jag ju att jag är ju inte alls Stella. Mm. Och Amy, hur gick det till när du fick rollen? Jag tränade i konståkning när jag var liten och sen så började jag en hobbygrupp precis när de sökte tjejer som kunde åka konståkning. Så det var liksom på den vägen att jag hörde om konståkningsbiten och sen så mejlade jag Katrin. För din roll i konståkning? Ja, precis. Med Katja tränar konståkning. Så mejlade jag Katrin om jag fick komma på en provfilmning och sen så var det liksom en jättelång process såklart. Sen visade det sig att du var mer än konståkningskunnig. Ja, precis. Jag måste bara fråga er innan vi ska gå till rapport här kort. Har ni förstått, för det här har fått jättebra uppmärksamhet och har blivit uppskattat. Har ni hunnit liksom begripa hur stort det har blivit? Det är så otroligt roligt ute i världen när vi har varit med filmen och får sån uppskattning. Fast det är ju samtidigt någonting som vi vet, för vi tycker ju själva att den här filmen är jättebra och jätteviktig och jätteaktuell över hela världen. Och senare i veckan så får vi möjlighet att titta på den även här i Sverige. Tack så jättemycket, Annika Hallin, Amy Desmond och Rebecca Josefsson, för att ni kom hit och berättade om min lilla syster. Nu nyheter.